くれんの。ミスターダードフォーマン。フォーマン。アイスブーン。Nej, men farsan har köpt ett jättedyrt transporter, Volkswagen kylskåp. Och då ska jag ha ett Galaxy-kylskåp här, så att jag har klistrat fast mitt emblem här på kylskåpet. Men du, snart kommer en kille och lämnar en bil. Exakt, precis. Det är min Dodge Coronet. Eller min och min. Ja, det är jag som har byggt den, absolut. Men alltså från grund och botten så är det väl det att vi har satt dit massa nya framvagnar här och tagit Mustang 2 framförallt och fått den här mycket bättre känslan. Men det är inte den samma känslan som när man sätter sin egna privata bil. Och som en ny bilkänsla. Fan, det är någonting som saknas just när man sätter dit på Mustang 2 framvagnar och så vidare. Man justerar och grejer, man får liksom inte tid den här sista. Vad fan, man skulle ha tagit en gammal kaross och ställt på en ny bil. Det var liksom det jag hade som plan hela tiden, att fan vad roligt det hade varit. Och sen så gick jag och Nina på Pate 2013 i Texas, USA. Och fan, sen det stod, det var en Dodge Coronet, en 68 med 69 front med skyport och punktering och så allmänt för jäkligt. Så sa jag, fan den här bilen vill jag ha. Nina bara, oh no, som bara, och då ska jag gå vidare. Och sen så gick vi där på swappet och fan, den bilen hade bakhuvudet in. Och sen mötte vi på farsan, han är ju alltid så här hypad på den där swapmeeten. Och fan, nu ska vi investera här i grejen. Så jag sa det till honom, fan, det står en Coronet där borta. Vi måste gå dit och försöka inhandla den där. Så att vi gick dit och köpte den där Coronetten för $3,000. Så mycket väl var det att den kom hem, den var solblekt och patinerad helt rätt i stuket. Så jag köpte en 88-ans Dodge Van med 318 i. Så jag stoppade ner hela motorpaketet där och fick igång bilen, för bilen kom hem utan motor och låda. Och så fick jag den besiktad och körbar, så jag körde den sådär och så la jag ut den. Jag vet inte om jag hade på Blocket eller så vidare. Jag hade inte salen, vet jag, så det var några kunder som jag hittade och kollade på den. Och det har jag fått höra nu efteråt också. Fan, jag var ju kollat på den här bilen. Men fan, det vart väl inget sug riktigt. Och sen så hittade jag på den här 07-ans Dodge Charger, en krockad bil då. Samma sak som jag gjorde med Olsen. Fan, sen, jag tar nog motor och låda var det då när jag började med kolla på. När jag hittade på den här Dodge Charger att ta en SRT med modern motor att stoppa i. Men sen så var den här tanken att jag, fan, vi skulle ha ställt på hela karossen. Tror man vågar göra det? Det är en mopar. För jag säger mopar här uppe i Dalarna, det är ju små. Ja, det är väldigt heligt. Men som sagt, jag gjorde ju det. Jag gick ju med min Duracellfart där med plasmaskärmen och skärde ju hela bottenplattan och gick lös. En helt nybesiktad Dodge Coronet 68. Så hittade jag på då den där nya Chagen, så körde in den, tog bort allt skadade och skärde bort allting, bara bottenplattan stod kvar då. Och så ställde jag på. Och sen så högst flux så stod det där och parade sig två stycken bilar. Och det var ju så pass hypat så att den stod klar första gången på Elmia. Ja, då var den sliten, patinerade, spart allting som det var, en fin sliten bil. Och det var väl inte mer än så att fan, ha den här som en fin bil att åka till jobbet med. Det var ju vad så skönt med den bilen var att inga grannar kollade snett när jag kom en flådig bil eller så vidare. Det var ju en perfekt sliper och ingen visste vad jag hade gjort. Nu.
till den dagen Speedhunter kom och knackade på och sa att vi ska göra ett reportage på den där bilen. Och det var ju då allting hände, det är ju då allt, alla bäckar små föll, att fan, de gjorde ett reportage och det var ju en jätteuppståndelse med den här bilen. Så det är väl det som är att det är med alla följare så, som jag har på Instagram och så vidare, det är ju tack vare Speedhunter som gjorde den där explosionen som de gjorde med min Dodge Coronet. Men jag och Robban som vi var med och byggde den här, vi använde den här dagligen och hittade på en nattrace i Långshyttan. Vi var ute och kollade. Vi var ute och kollade, vi var inte rejsa med den, utan vi hade den som, ja, åkte runt och grejer på den där. Men vi använde bilen dagligen. Så det var en natt vi var på väg hem från den nattrace vi hade varit och kollat på. Och då så kom en älg på vägen, så att jag körde på en älg. Älgen flyger in i rutan, går sönder, så jag och Robba sitter där med en trasig älg och massa lort och bajs i hela nya inredningen där. Så då var det ju väldigt tårfyllda dagar där. Då trodde jag hade lagt ner all tid och energi på den där bilen som jag absolut var min dröm. Men det var en mardröm. Så att det var ju att börja renovera igen då. Och hade som tur var hade jag Bilsport MC bakom mig som ställde upp och gjorde en kontantreglering på bilen så att jag fick bygga ihop den själv då. Och med den kontantregleringen räckte väl inte jättelångt, men jag investerade helt plötsligt ett tak till en Dodge Charger som jag skärde upp hela taket med alla i nytt tak. Ja, för fan mycket jobb det där var. Alltså det är ju tur att man glömmer hur mycket jobb man har lagt ner i bilarna, men jag tog ett helt nytt tak ifrån 07 också, så jag fick elhissen att funka och så vidare. För Skyport var ju då när den där bilden jag köpte den på Pet, att fan Skyport måste jag ha. Så jag, men modern, men den läckte ju, det var ju ett jävla sönder den Skyporten. Men jag tog ett nytt tak av i och så jag fick elhissen att funka och allting i. För ah, fan vad mycket tid jag lägger på det här på att tänka nu. men sen var det en stolpebil från början. När den var sliten patinerad, då var det en stolpebil. Och stolpen hade gått så hårt. Älgen hade ju liksom sprängt sönder magen när han kom i rutan. Och sen hade ju röven på rumpan på älgen kommit sin sida. Så benstolpen var helt knäckt. Och rikta en stolpebil, det var fan, det är inte så främt att åka stolpe. Eller det var ju då i alla fall. Men jag tar bort stolpen, jag kapade bort stolpen och sen så beställde jag HT-rutor och så vidare. Då är det väl lite roligt när jag sitter och gör kalkylen på den där bilen och skickade och skulle beställa rutor till bilen. Då får jag till svaret från USA att fan, för jag skickade också med länken från Speedhunter så att det är den här bilen jag vill på att renovera. Då får jag svaret att jättefint bygga så vidare, men ni har beställt fel rutor. Ja, men vi kommer bygga om den till en HT, så det är inte de här rutorna vi ska ha, men så det är inte sådana rutor som vi ska ha som de hade, som jag hade fått svar på. Men kort sagt så hade man bara fått sitt svar igen, god luck, så att, men jag fick ju till det att nu är jag omvandlad till en HT från en stor bil, så det är fränt. Men ja, sen så är det, när man gör sån här slipar en plåtren, då går ju, följer så mycket med, som springer runt dörrarna, springer runt huvudet, springer runt. Vill ha ner så jäkla mycket tid det gör att bara slipa den där, så att bilen är ju kalasslät och jättefin i lacken. Och sen så har jag haft jättemycket diskussioner varför jag valde den där färgen. Men det var just det, att man ville hitta ett eget spår, man ville hitta nya vägar, man ville absolut inte måla en röd kändis eller gör som alla andra, utan man ville hitta nya vägar att gå. Det är väl det som jag brinner för, att man ska inte kolla på alla andra, utan man ska försöka hitta nya vägar. Det är väl det som är det roliga. Så att, men det är väl en kort version av mitt Coronet-bygge. Och idag kanske han byter ägare? Ja, precis, exakt. Så det blir superkul om han skulle investera i den här bilen. Nu bor han i Småland då, så att får jag åka dit då. Men han har en bil med sig. Ja, precis. Det är så vi har kommit i kontakt med den här från första början. Att vi har bokat in att vi ska... Undrar, han åker LS, en Camaro. Han har lagt in LS-motor i. Så jag ska hjälpa att koppla upp och så vidare. Lite ny el och kolla upp stubbycket på bilen och lite övrigt. Så det är ett bygge som har stått still nu i 3-4 år.
som han vill ha hjälp med en spark i rumpan och få igång. Så att det är det som är att han har en bil bak på släpet som jag ska hit och kolla över. Och samtidigt han vill investera i min gamla baronett. Mm. Så håll tumma så han får en ny ägare då. Men det är surt för Edling. Jag pratade med Edling igår och var jäklar och nervös. Han var att, nej jag vet inte vad jag tror jag måste ändra mig. Nej det går inte ändra sig. Jag tror han ifrån. Han har åkt lång vägar nu för att investera så att jag tror att han är rätt så såld och vill ha den. Men han har haft den bilen ett tag nu. Ja, Tobbe är rätt så nöjd. Alltså, han har köpt en ny Mustang Cab av oss också här så att han har ju också mycket, mycket bollar i luften han är på med. Så att, mycket fordon som står så att jag förstår han också att det är vi också med en bil som står. Många pratar om den men han använder lite. Han säger att han åker handlar på Ica eller vad säger jag. Nej, för fan så att nej, det ska bli kul att se om det blir någon investering då eller inte. Mm. Men jag hoppas på att jag får provköra den. Fan, det var många år sedan. Fan. Bra bil. Tjena. Tjena. Nästa projekt för er. Ja. Där är han. Här är han. Hej Tobbe. Hej. Hej. Hej kompis. Hej. Tja. Peter. Tobbe. Hej, hej. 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 Förklarande. Som säljen. Mm. Precis. Ja. Ja, men vi tar det. Då. Här. Ja. Ja, för gratulera. Du kommer ha många. Jag säger det. Skulle jag fått 5 kronor för varje bild som har tagits på den här biljäveln. Då har jag varit miljonär idag. Ja. Nej, men det är ett bygge som ligger mig varmt om hjärtat. Så att det är ju jävligt roligt att. Får ni ägare? Mm. Bara när man tajmar allting fast. Att man bara har chansen att köpa. Ja, nej. Ja. Vad ska jag säga då? nej, men vilket år var jag byggde den här då? Det här var ju ett par år sedan. Min Dodge Coronet 68. Med 69-ans front. Som jag monterade på en 07-ans Dodge Charger. Så vi har centrallås, vi har elhissar, vi har ju farthållare och rubb och stubb på den här bilen. Den sålde jag till Torbjörn Edling, Uppsala. Och idag har de fått en ny ägare. Så den kommer gå i Småland nu redan efter. Så att det är blandade känslor. Jäklar vad roligt det var att känna på den här bilen igen. Den går ju som en ny bil. Så att jag önskar dem absolut all lycka till den nya ägaren.
Så att, ja, han kommer få det bra i Småland. Men det är jobbigt för mig som måste ta och vänta i Småland för att hitta bilen nästa gång. Ja. Lillfutt, var du på den tiden? Ni ska också skaka.